Tjena som Monster Terios, och idag ska jag visa hur man gör ett väldigt enkelt plugin tutorial. Så det här är del 1 av förmodligen en serie som jag kommer göra. Och vi kommer bygga upp ett stort plugin. Vi kommer i alla episoder kommer bara bygga på ett enda plugin, så det kommer bli ett stort plugin till slut. I alla fall. Så i det här då kommer ni behöva de här sakerna. Länk finns i beskrivningen. Ni behöver Eclipse. Det kan ni ladda ner här vid sidan. Vilken av de här, det vet inte jag vad ni har, men det vet ni vad ni har förmodligen. Jag hoppas det annars. Och sen när ni installerar det här, då kommer det säga att ni inte har en Java JDK. I alla fall för de flesta kommer det säga att ni inte har det. Och då går ni in och laddar ner den här och installerar den. Och ja, och sen startar ni bara med Eclipse. Så borde det funka. Så ja. Och ni kommer behöva Craft Bucket, men det antar jag att de flesta av er har. Ta den här senaste versionen, det är en development-bild, så ja. Så, nu har vi öppnat Eclipse. Och vad vi ska göra nu? Vi ska högerklicka här. New Java Project. Och så ska ni döpa det till, ni kan döpa det egentligen vad ni vill. Men ifall ni döper det till YouTube Tutorial så kommer det bli lite enklare. Så ja, nu har vi gjort den. Och den är helt tom här, som ni ser. Sen ska ni högerklicka på den. Ja, build path. Och sen add external archives. Och sen bläddrar ni den ni har i en craft bucket. Jag har lagt mig i en plugin saker map. Så den tar jag. Den senaste versionen. Och sen här klickar vi på vår SRC. Och så tar vi ny package. Och så döper vi den till... jag döper min till mi.terios. Ni kan döpa den vad ni vill. Och så gör vi en ny class och döper den till main. Och sen skriver ni här, när ni har öppnat den här. Då skriver ni extends java plugin. Det måste ni göra, annars kommer det inte funka. Och sen måste ni hålla över den och trycka på importera. Och efter ni har gjort det så skriver vi public void on enable. Och det här är då vad som kommer hända när den startar pluginet. Då ska jag bara göra en sån system.out.println. Och då kommer den skriva ut det som står här i. Och ni måste ha såna här, vad heter de? Citationstecken. Och där skriver ni vad ni vill. Jag skriver så här. YouTube tutorial is enabled. Och det är i princip allt vi kommer göra där. Och sen kan vi också ha en public void on disable. Åh, sorry. Okej. Och det är också när den stänger av. Och då kan vi göra så här. Att den skriver ut... Oj. YouTube tutorial is disabled. Ni kan skriva vad ni vill, ni behöver inte skriva det jag skriver. Och sen i den här tutorialen så ska vi lägga till väldigt simpel kommando. Så det första ni behöver göra, det ska vara public boolean on command. Och on command är bara någonting vi döper det. Men jag döper det så för att, ja, jag bara döper det så. Och sen skriver ni command sender. Glöm inte att det ska vara stora bokstäver. Mellanslag sender. Sen command cmd. Sen string cmd label och string args och sen den rutor. Och sen behöver ni bara importera allt det här. Ifall det inte kommer upp att ni ska importera någonting här, då har ni inte använt den här buildpathen, då har ni inte importerat craftbucket till den. Så ja. Och sen skriver vi return false. Så då borde det där errorret försvinna. Och det gör vi så här. If cmd label equals signal case. Och det här är då vad kommandot ska vara. Och equals signal case, det betyder att de kan skriva det och det spelar ingen roll om man caps lock eller bara blandar stora och små bokstäver. Och cmd label, det är det. Ni kan döpa det där vad som helst och sen, fast då måste ni byta det där mot det ni har skrivit där. Och då ska vi göra ett kommando.
som heter Super. Och det kommer då göra att du kommer få en Super Pickaxe som kommer ta sönder saker direkt när du slår på block. Det kommer göra genom att göra så här. Men först måste vi se till så att den som skickar kommandot är en spelare. Så vi gör så här. Så att de inte skriver det genom konsolen, för då kommer de bara få massa error. Så sen importerar ni player. Och sen gör ni en sån igen. Och förresten, ni får inte glömma de här sakerna. Teckna efter. Och då så skriver ni P. Eller nej. Player P. Eller player gör vi. Equals. Och sen inom parentes player. Och det ni har skrivit där. Och då kommer ni göra så här. Player. Punkt. Get item in hand. Jag kör. Item stack. In hand. Så. Och så importerar vi item stack. Ta inte den där som är högst upp. Ni måste ta org.bucket.inventory. Ifall ni råkar importera den där som är högst upp, då går ni upp hit och tar bort den. Så ja. Och så gör ni if in hand get type. Och sen gör ni equals, nej, inte args. Och sen dubbel lika med tecken. Material punkt diamond pick X. Vart är den då? Där. Och det kommer då göra att vi måste lägga till en speciell sak här. Som en grupp kan man kalla det. En public static list. Och sen super X. Super pick. Där var den. Och sen new array list. Och det är... Det är en grupp som man kan lägga till spelare och ta bort spelare från. Och det är väl så här. Super pick. Add. Och sen p. Player. Get name. Så. Och det är så här. Ifall man inte håller det här i handen, skriver ni else efter den här. Där. Skriver ni else. Och sen player send message. Du måste hålla i en diamond pickaxe. Så. Och sen måste vi ta den här, så ifall det inte är en spelare, då tar ni den här och så markeras den där den tar slut och skriver ni else. Och sen sender send message. Då skriver ni bara spelare kan använda det här kommandot. Och sen gör ni så här. Nu är det här själva kommandot grejen klart. Och sen gör vi så här. Public void on break. Och sen är det inom parentes. Player interact event e. Okej. Och så gör ni så här. If e get player. Nej, förresten, gör inte det. Förlåt. Först måste vi göra så här. Player lika med e. Get player. Och ed kan man där göra till vad som helst också. Och action. Action är lika med e.get action. Ganska simpelt. Och sen importerar ni det där. Och då ska ni ta orgbucketevent.block. Så ja. Och sen if action med litet a. Är lika med action med stort A punkt left click block
if. Och sen gör ni vad ni hade upp den här tiden. För vi måste se till så att den som klickar på blocket har super pickaxe enabled, super pick, contains player punkt get name, för om super pick innehåller vårat namn, då kommer det funka. För när man har, om man har det där i handen och skriver kommandot, då lägger den till sitt namn i en sorts fil, men den kan inte vi gå in i, utan den bara finns. Okej. Och om spelaren håller i en diamond pickaxe, så det är inte klart än. Det gör vi så här. Vi lägger till en sak här uppe. Block. Block. Lika med eget. Nej, nej. P. Player.get target block. Och sen 0 och 200. Bara ignorera det där errorret som kommer där. Det är helt lugnt. Så ja. Yeah. Och. Och nu. Block.set type material.air och block.break naturally och sen block.get type. Ja. Men jo, så där är det, så där. Okej. Så nu när vi har gjort det här. Då så lägg till det här också bara för säkerhets skull så ingenting laggar upp sig. Och så skriver ni false, inte true där. Och vi lägger det också till ett meddelande här tycker jag. Så när man har skrivit det där kommandot så står det send message, så tar vi chatcaller.green och ni kan ta vilken färg som helst, och sen super pickaxe enabled eller vad som helst, bara så spelaren vet att han har fått det. Så nu måste ni skriva at event handler. Ni måste göra det. Det är viktigt. Ni får inte glömma det. Och sen gör ni get server, get plugin manager och register events med ett S där. Och sen let main implement listener. Så. Nu ska det här funka. Men först måste vi högerklicka på vår YouTube tutorial och ny fil. Vi döper den till plugin.yml och sen name. Vi döper den till YouTube tutorial version. Vi sätter bara 0,1 main. Ni får inte glömma main. Och sen tar ni det som ni har här och sen .main. Så jag har me.terios.main. Och sen commands. Så, enter. Och sen gör ni bara anslag 1, 2, 3, 4, 5 gånger. Ni måste göra 5 gånger, annars kommer det inte funka. Och så gör ni super. Så ja. Nu borde det här funka. Så nu ska vi högerklicka på den. Klicka på export. YAR-file. Och sen så jag har min server här. Jag ska bara ta bort alla plugins på den. Ja. Ja. Och så släpper vi den till YouTube tutorial. Och nu borde det här funka. Ifall man får ett error så är det bara att försöka igen. Och nu öppnar jag min server.
Run. Och sen öppnar jag mitt Minecraft. Okej. Och sen går ni in på er server. Och jag har redan tagit fram en pickaxe här. Och som ni ser. Jag har det är slash reload. Reload så här. Ifall jag försöker göra så här då händer ingenting. Men när vi gör syns det super. Då kommer alla block gå sönder direkt när man klickar på dem. Så ja. Men vi måste ju kunna stänga av det här på något sätt. Så vi öppnar vår Eclipse. Och så skriver vi in här ovanför superpick.add. Då gör ni if, utropstecken, det betyder inte eller not, pick. Så om det inte innehåller spelarens namn, då ska den lägga till han i den där saken. Men om den redan gör det, då gör vi superpick.remove. Player get name. Och så ska vi spela sända ett meddelande så här. Chat color.green. Super pickaxe disabled. Så. Så nu exporterar vi den igen. Och så gör vi reload. Reload. Och sen super. Nu funkar den. Och om man skriver igen så blir den disabled. Och då är vi tillbaka till det vanliga. Så det var allt för den här. Det var allt för mig. Så ja, tack för att ni kollade på den här så mycket. Jag hoppas det funkar. Ifall ni inte gjorde det så får ni skriva i kommentarerna vad ni tror det är för fel. Så kan jag försöka hjälpa er. Så ja, ni får ha så bra. Och hej då.